Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag så ska vi faktiskt göra en lite matinköpsvlogg. Vi ska försöka dra ner på våra kostnader när det gäller mat. Jag tycker inte om att handla liksom för en hel månad åt gången. För att jag tycker det blir konstigt. Kommer på maträtter för en hel månad på en gång. Och sen plus om man typ vill ha kanske några färska varor till det. Typ som någon frukt eller några färska grönsaker. Så kommer det ändå bli gammalt. Och kan du skriva upp sojamjölk också? Sojamjölk. Ja. Vi kommer ju liksom inte handla så här för hela månaden. Men det vi ska handla idag kommer ändå räcka länge liksom. Vi kommer handla på Lidl. För att det är den billigaste affären. Nu är vi hemma från affären. Jag har försökt spela in i bilen, men kameran var helt konstig. Så det jag tänkte säga, det är bara att vi köper typ bara vegetariskt. För att jag äter inte kött, så vi äter inte bara vegetariskt. Det är någon gång ibland som Sebbe äter en köttbit eller så. Och sen så har vi, äter vi liksom lite mejeriprodukter och så. Men försöker köpa det mesta, 100%. Vegetariskt. 2 paket tomater. Och det här ska vi ha till, jag brukar göra så här pasta. Och så skivade körsbärstomater. Och så vitlök på det. Och så olivolja. Så in i ugnen och blanda ihop med pastan. Och lite mozzarella på. Det är väldigt gott. Och pesto kan man också ha. Frysta grönsaker. Dessa är de godaste. Och de brukar vi ha i en gryta. Och även såna här typ vegobitar. Som vi brukar ha i den grytan också. Jäst för att jag ska baka bröd till när vi ska äta soppa. Och sen en mozzarella till den här tomat- och pastarätten. Rismjölk som jag ska ha till min havregrynsgröt. Och sen så köpte vi 2 sådana här laktosfria mjölkpaket till Sebastian. Han ska prova om de är goda. Sen hade de extra pris på den här läsken. Så vi köpte, det var 2 för 12 tror jag. Så det är Freeways hallonsoda. Och päronsoda. Freeway Fanta. Pojlök. Och 2 vanliga gulökar. Och sen så har vi 1 kilo potatis. För jag ska göra potatis och pojlökssoppa. 3 äpplen. För jag tänker jag ska ha det på havregrynsgröt. 2 apelsiner för att jag blir jävligt sugen när jag såg dem i affären. Banan, det ska jag också ha på min havregrynsgröt. 2 stycken paket med kokosmjölk till den här grytan med grönsaker och vegobitar. Honung, för vår honung är slut. 2 paket med passerad tomat. Så gröna linser, för jag tänker att jag ska blanda ut det med vegofärsen i spaghetti och köttfärssås. Jordnötssmör till min havregrynsgröt. Och 1 paket med vetemjöl. Hur mycket blev detta, Sebastian? 322. 322 kronor för mat som vi kan få räcka i minst 2 veckor i alla fall. Till och med mer. Så det är rätt, rätt bra köpt av oss, tycker jag faktiskt. Ikväll så tänker jag att vi ska laga en av maträtterna, tror jag. Så vi kan göra matlådor på det. Så tänker jag att jag kan visa hur man gör en av de här maträtterna som jag har tänkt. Jag kan visa hur jag gör currygrytan. För den var tydligen bäst. Enligt Sebastian. Så här är allt som jag brukar ha till den här grytan. Man kan såklart ta bort vissa saker och lägga till vissa saker. Liksom så här, huvudingrediensen är ju vegobitar. Man kan byta ut detta mot typ linser eller bönor. Eller något annat. Eller kyckling om man nu äter det. Grönsaksblandning. Man kan ju lägga till typ så här bambuskott och olika såna här grejer. Om man känner för det, vattenkastanjer. Väldigt gott i. Och sen såsen till grytan. Gör jag på kokosmjölk. Det här är bara 2 olika sorter. Och sen så har jag i soja. Detta är oftast inte sojan jag tycker om att använda. Men vår andra är slut. Ajvar. Behöver man inte ha i. Men det blir ganska gott med det i. 2 grönsaksbuljonger. Om man nu äter kött så kan man ha i typ kycklingbuljong. Riskummin, curry, malen ingefära och cayennepeppar. Jag har redan kokat riset, så det är klart. Så då kan vi börja på själva grytan. Jag har lagt i lite mjölkfritt margarin. Så
Så nu så häller jag i kokosmjölken. Nu behöver jag ett hål i den. Eller är hela hård? Hela vackra sten på mig. Smaksättningen kan man ju göra lite själv som man vill, beroende på hur mycket smak man vill ha, hur mycket man tycker om de olika ingredienserna. Men jag kommer börja med buljongerna i alla fall. Och så kommer jag hälla i soja. Och så tar vi ajvaren. Typ en matsked så här. Curry. Det tar jag ändå ganska mycket av. För jag vill ändå att det ska smaka mycket curry. Sen spiskummin. Lite. Alltså jag måttar aldrig någonting när jag liksom gör mat. Cayennepeppar. Inte jättemycket av detta. Och så ingefäran. Och den tar jag heller inte så jättemycket av. För ingefär smakar ändå ganska mycket. Och jag vill inte att den ska ta över smaken helt. Ska jag provsmaka lite. Det var gott. När jag lagar den här rätten. Och jag gör det snabbt. Alltså som nu, vi ska inte äta nu. Utan jag förbereder bara. Då tänker jag att jag kan låta denna stå och puttra. Kanske typ så här en halvtimme eller något. Men om jag lagar den. Eller mer. Men om jag lagar den. Liksom och maten ska bli färdigt snabbt. Så kanske jag låter den bara så här i max 10 minuter. Så det går liksom att göra den här rätten väldigt snabbt. Och det går att göra den på längre tid. Nu har denna puttrat här i en halvtimme ungefär. Sänker värmen och låter det svalna. Sen så är det bara till att servera detta med till exempel ris som vi kommer äta. Ofta när vi gör denna så brukar vi ha nudlar till. Det blir jättegott. Man kan även ha couscous till. Det är också jättegott. Pasta funkar också. Det mesta funkar med det. Det är en väldigt universal gryta. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Där ni har fått lite tips på hur ni kan handla lite billigare mat. Och göra lite billigare maträtter. Och även ett recept på den här grytan som vi gör ganska ofta. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Och glöm inte att ge videon en tumme upp om ni har tyckt om den. Så ses vi kanske i nästa video. Hej då!